Förra avsnittet gled vi genom Ekenäs skärgård i stiltje och strålande solsken. Det är en tur som jag sent kommer att glömma. Vi hamnade till slut här i Flåviken. Då kom jollen i vattnet för första gången i år. Och den gamla utombordaren visade sig på sitt bästa humör och startade nästan genast. Kanske beror det på att den fått lite kärlek i vinter. Jag har haft isär förgasaren och gjort rent varenda vrå. Och så har jag bytt impeller och växelhusolja. Åkturen resulterade i en för mig rekordstor abborre. Så vi ska sticka upp i detta avsnittet. Nu fortsätter vår färd vidare mot Ekenäs som ligger placerat på yttersta södra spetsen av Värmlandsnäs. Det väntar en restaurang. Kanske kan jag få en bit god mat och en öl. Vädret har tyvärr slagit om under tiden. Himlen har dragit ihop sig till ett jämngrått täcke och i luften kan man nu känna de första svala regndropparna. Men man kan inte förvänta sig evigt solsken på sjön och även de grå dagarna har sin charm. Nu lägger vi in nästa växel och så kör vi vidare. Flåviken. Här. Ska gå ut här. Och ner här. Och in här. Då lämnar vi Flåviken och går till Ekenäs. Som är Svenska kryssarklubbens hemmahamn i Vänern. Alltid trevligt med besök på Ekenäs. Och precis när vi ska åka, då kommer solen. Hej då Bojen och hej då Flåviken. Tack för detta besöket. När vi nu kommer ut ifrån Flåviken här så har vi måste igenom här söderut och då har vi 44 grader mot vinden. När jag kommer lite längre söderut här så kan jag vika av mer österut och då kan hända vi får lite så jag kan dra ut igen. Hoppas på det. På en båt så är betylgummi väldigt bra till många saker. Framförallt till att täta alla saker som rör sig och dra åt. Då håller betylgummit mycket längre än Sikaflex. Men en liten klick betylgummi kan vara bra till annat också. Här är vi nu. Det gäller att vara uppfinningsrik. Det känns faktiskt rätt så gött att ha lite koll på navigationen på papperssjökort också. När jag kommer i okända vatten, då vill jag gärna kunna navigera samtidigt på sjökort som jag tittar på plottern. Plottern är ett fantastiskt instrument och är till mycket hjälp för mycket sjöfolk. Men sjökorten är säkrare. Men man måste träna varje år. Så nu håller jag på och kör lite grann här med triangeln och tar ut kurser.
Och nu skulle vi gå 145 grader. Och då använder jag autopiloten. Sätter den på 145 grader. Och sen kontrollerar jag min kurs. Dels på plotten men dels också visuellt på omgivningen. Och då kan jag många gånger använda min siktkompass. Att alltså titta på ett mål. Ta ut en kompasskurs. På så sätt få en linje på var jag befinner mig någonstans. Jag är riktigt osäker på att ta 2 kompasskurser. Men som sagt var, man behöver träna på detta. Det här försvinner över vintern och sen så får man fräscha upp det 2 år igen. En sak dock som är lurigt. När man börjar med sjökort och siktkompasser och tar ut kurser det ena och andra, så är man lätt att man glömmer att titta var båten går någonstans. Titta på omgivningen, var man är på väg. Så, för man blir så koncentrerad på navigeringen så man tappar bort sig lite grann i här. Så ha ett öga framåt hela tiden och försöka hänga med på vart du är på väg att åka. Men nu går vi 67 grader mot vinden så att då rullar vi ut igenom och får lite hjälp med det. Jag hade inte räknat med att få sol i ansiktet idag. Men några minuter blev det här nu. Det är en klarblå himmel rätt över mig. Nu går vi in i farleden söder om Värmlandsnäs. Så där.
Jag har knutit fast i bryggan på Ekenäs. Välkomna! Sakta men säkert så börjar det krypa in i mitt förstånd att jag är den enda som är ute på sjön så här års. Det känns i alla fall så. Här är Lurebryggan, alltså den stora restaurangen här uppe. Restaurangcafé. De öppnar 21 juni. Början på juni är ingen semestertid i Sverige. Det är ingen som är ute och seglar, ingen åker hit, känns det som. Och då blir det förlängning så att man tänker att hur lång är seglingssäsongen om du har segelbåt i Sverige? Ja, 2 månader. Så du har 8 veckor på dig. Och göra mycket jobb på båten för 8 veckor. Kan säkert för en del kännas väldigt mycket. Men sen finns det ju de som bara har 4 veckors semester eller 5 veckors semester kanske. Som de kan använda båten. Och då är det väldigt mycket jobb med segelbåt. För att kunna nyttja den så lite. Det är tur att man är pensionär så man har tid. Här uppe har de toaletter och dusch som man kan nyttja. Nu vet inte jag hur det fungerar för jag får väl förmodligen på något sätt swisha i min hamnavgift här. Men det kanske är någon typ av kodlås, jag vet inte, vi får se. Och de här kanadensarna de jäckar människan i alla hamnar överallt. Vi har problem med dem hemma. De sitter på byggorna, skiter ner överallt. Och de verkar inte ha det lättare här utan de får brottas med kanadens. Härifrån går också Lurebåten. Man kan åka en resa här ut till Lure. Och guidade turer tror jag till och med de har där ute. Och tillbaka igen. Det här är ett jättetrevligt ställe. Frågan är bara hur ofta de har så mycket gäster så de fyller ut det här. De gånger jag har varit här har det aldrig varit mer än 5-10 gäster max. Men det ligger väldigt tjusigt. Jag får faktiskt rätta mig själv. Eller rättare sagt, jag får rätta deras information. För det som stod på tavlan här uppe, det var ju väldigt inaktuellt. Nu verkar det som, om man tittar på lappen som står på dörren här, som att de öppnar faktiskt 1.5 står det här. Nej, det här är också helt fel information. Här står det bara fram till 31.5 så står det inget mer. Så informationen spretar åt alla håll och kanter. Det är lite konstigt tycker jag. Men kanske ska man gå in. Man kanske förväntas gå in på webbsidan och titta nu för tiden. En lapp kan ju vara jobbigt att sätta upp. Här skulle man ju kunna tillbringa en dag.
I och med att inte restaurangen var öppen så får jag ju lösa det själv då. Det finns ju alltid lite i båten. Är det gött att leva? Du lille köttbyte får vänta tills imorgon. Nu blir det fisk. Hej abborren! Ska vi ta och avsluta kvällen med att gå upp med lite sopor. Det börjar bli fullt i båten nu. Sen så ska jag väl ta och avsluta kvällen med att sätta på lite kaffe. Kika lite på tennisen kanske som håller på. Men först ska vi se om vi kan hitta någon soptunna. Det blir kväll här i Ekenäs. Det finns tält här uppe och det finns husbilar och så vidare. Men jag ser inga människor. Det är bara jag. Det känns som att man är ganska ensam. Men det är inte många husbilar där ute. Ja. Sitter jag här i sittbrunn och funderar lite. Jag hade 2 soppåsar som jag ville slänga här på Ekenäs och bli av med. Jag tänkte att det är väl bara att gå upp till någon sopstation där uppe och någon container och hiva i dem, tänkte jag. Så jag tog med bägge påsarna och skulle gå upp. Till saken hör att när jag kom hit så har jag också letat lite efter hur jag ska betala gästhamnsavgiften. Och det finns en A4 skrivet här borta om att detta är Kryssarklubben, Vänerkretsens hemmahamn, Stolt, med lite namn, telefonnummer och att de öppnar den 14-15 juni och så vidare och så vidare. Men det står inte på något sätt hur man gör för att betala gästhamnsavgiften. Så jag har inte kunnat göra det. Och jag har letat på flera ställen. Står ingenstans hur man betalar gästhamnsavgiften. Ingenstans. Det står några telefonnummer till några namn som man kan ringa. Men jag har faktiskt inte gjort det. För att fortsätta historien. Jag gick upp med sopsäckarna. Letade efter var jag kunde slänga dem. Kom till det stället där de har containrar. För här är ju också camping där man kan slänga sopor och så. Då sitter det där kodlås. Och då tänker jag att jag behöver ju en kod för att komma in och slänga mina sopor. Men jag kan inte betala gästhamnsavgiften, vilket skulle göra att jag förmodligen fick ett kodlås. Så jag står med 2 påsar i handen och vet inte hur jag ska bära emot. Det knallar jag ner på campingen och jag ser att det sitter 2 äldre människor i en husbil på campingen. Går fram till dem och knackar på och börjar prata med dem lite grann. Och då visar det sig att de har samma bekymmer. De har kommit idag. Står på campingen.
vet inte hur de ska betala campingavgiften, ställplatsavgiften. Har provat att ringa de här telefonnumren som står på den här lappen. Ingen svarar. Så de tänker så här att nej, men vi kan inte betala, hur ska vi göra? Då står vi gratis. Vi nyttjar ingen ström och vi slänger inga sopor, så då står vi här gratis. Och så är det väl. Så jag ligger gratis här också. Men jag måste ändå tänka ett steg längre så här. I och med att det här är Kryssarklubbens hemmahamn i Vänern, för Vänerkretsen, så tycker man väl ändå att när det är som idag 1 juni till och med, att man på något sätt skulle kunna få betala sin gästhamnsavgift, få slänga sina soppåsar och kanske till och med att man skulle önska att kiosken vore bemannad. Men det kanske är för mycket begärt om det är för lite gäster. Den förstår jag. Det finns en kiosk här uppe, men den är stängd till och med, jag tror det stod den 14 eller någonting. Men att man inte kan betala gästhamnsavgiften och framförallt vad det medför att man inte kan slänga sin soppåse, det tycker jag faktiskt är dåligt. Jag måste säga det. Jag tycker det är dåligt utav Kryssarklubben att de inte har bättre organisation här på något sätt. Gå ner i kommentarerna och skriv vad du tycker. Det skulle vara väldigt intressant att veta. Och med detta så vill jag bara säga tack för att du har tittat. Gå ner och prenumerera. För min del så återstår bara nu lite nyheter på datorn. Kanske redigera lite film. Och sen är det dags att sova för det kommer en ny dag imorgon. Ha det gott. Hej då!